Och så var det dags för Jörgen! Vi har ett tungviktsmöte som heter duga på gång. Vi har från Kosovo, nu boxades från Schweiz, representerar Wing Tai Yu. Han är 30 år, vägt in på 97 kilo. Han har 88 fighter, 68 vinster, 56 knockouter. Han är 14 gånger världsmästare i olika organisationer. Och han är den regerande världsmästaren i tungvikt på BMC. Den matchen han vann här över Lärvinvall i maj. Välkommen Azem Maksutaj! Han ställs mot 101,7 kilo. Sverige vann och turna boxing camp. 82 fighter, 67 vinster, 30 fighter. Han har vunnit elimineringstävlingarna i Italien och Holland bland annat. Han var tungviktsmästare och herren regerande supertungviktsmästare i BMC. Mina damer och herrar, era lokala hjälte, Jörgen Kruth! Kom igen! Kasta in det! Kasta in det! Kom igen!
Yeah.